igång lopp nummer 11, CG Hästsportslopp. Och vi har då Ängdala Seniora, Tilda Andersson, som ju startade längst fram och som då tog hand om ledningen. Sen har vi en galopp på Rolina och det betyder att avståndet bakåt ökas. Men där är det ju full fart givetvis på de hästarna. Och det ser ut som, ja, det är hård körning där. Vem det är som ska ta hand om det. Mytos och Liv Jarlgren ser ut att vara den som kommer loss där. Med Palmbackens rival Amanda Frick då på en tredje plats. Och sen hade vi även Emma Lundberg Valdo som fick några snedsteg där och tappade lite fart. Och så har vi en liten kort galopp där på rival Amanda Frick. Och det gör ju att man tappar lite grann. Och sen ser vi att det ledande Ängdala Seniora ser någonting på innerspåret och tappar lite grann där. Den leder fortfarande när man kommer in då på upploppet. Med då dryga varvet kvar. Och så har vi då Mytos och Olivia Ahlgren som har verkligen har fått vittring nu på Ängdala Seniora. Och går ut i andra spår och försöker här avancera framåt då med varvet kvar. Men än så länge så biter Ängdala Seniora Tilda Andersson emot på innerspåret. Och när de går in då är den näst sista kurvan. Och så är det då Valdo och Emma Lundberg som jobbar för att komma i fatt. Och vi har även Palmbackens rival Amanda Frick. Skullagårds Drigo och Sara Hagelberg är väl lite grann med också i det hela. Och sen är det lite struligt för hästarna där framme. Ängdala Seniora klarar sig bäst. Och håller ledningen. Och så är Emma Lundberg på väg fram och så blir det galopp där också. Så att det är Ängdala Seniora Tilda Andersson som ändå håller nu en ledning på en fyra längder ner till Emma Lundberg och Valdo. Så ska vi se hur det blir med dem där bakom, de som försöker nu att komma in i travet igen. Så närmar sig Emma Lundberg lite grann, ledande Ängdala Seniora. Diskvalificera nummer 3, Rolina och Jonna Karlsson. Gå fort där på bortre långsidan och börja snart känna att här kan vi gå ut utespår. Och så är det Ängdala Seniora försöker att hålla emot dem med knappa halvvarvet kvar. Men Emma Lundberg försöker att tuffa på där även om man får en vid sväng. Så går Valdo lite fortare. Och ser ut att kunna komma upp här i ledningen. Det är inte helt klart än. Jo, där får hon tag i ledningen. Ängdala Seniora Tilda Andersson ligger i andra spår. Går ut då för att ha en möjlighet eventuellt att kunna utmana på upploppet. Och så har vi en tredje häst där som jag är lite osäker på om det är Mytos. Jo, visst är det så. Mytos och Olivia Ahlgren. Som ser ut att vara den som eventuellt kan utmana Valdo och Emma Lundberg. Men visst är det Emma som håller här med 50 meter kvar till mål. Jo, visst är det så. Segrare i dagens lopp nummer 11 blir Emma Lundberg och Valdo. Före nummer 4 Mytos och Olivia Ahlgren. Sen hade vi Ängdala Seniora Tilda Andersson. Sen är jag lite osäker. Jag tror eventuellt det var mormors Boris, Elina Sylvander, som tog hand om fjärde platsen. Sen hade vi Kullagårds Drigo och Sara Hagelberg. Och vi hade väl ytterligare någon häst med där framme. Men jag återkommer med det definitiva resultatet här inom kort.